Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag visa er slimer som jag har köpt från pysselaffären i stan. Oj. Ja, men det här är inte riktigt slime, det är också lera. Men ja, det här känns så slime tycker jag. Så vi börjar med den här blåa. Den ser ut så här. Och de är ganska hårda ändå. Hör ni, de kan inte poka. Men det låter lite. Och inte så jättestötsiga, men ja, de är jättesköna. Så nu tänkte jag testa den här lite ljusare blå, eller liksom mintblå tycker jag. Så vissa har jag öppnat och vissa har jag inte öppnat. Som ni ser så kan inte den här heller poka. Ja, men ja. Skriv snälla inte hatkommentarer. Då är ni bäst. Så nu tänkte jag testa en av mina favoriter. Det är den här vita. Ni ser. Det ser ut så här. Den här kan inte heller poka, för ingen kan ju poka. Men de är jättesköna i alla fall. Det var med 10 färger. Det fanns vissa vanliga färger, fast jag ville ha pastellfärger så här. Så. Och då ska vi ta ner den här. Så nu har vi den här. Som ni hörde så har jag inte öppnat alla så. Här, nu fick jag upp den. Så. Så öppnar vi. Så. Det kommer inte snart. Så. Nu har jag fått ut den här. Och jag har faktiskt märkt att den här kan studsa. Eller, vänta. Jag ska bara... Lite. Inte mer i min jumping potty. Men... Ja. Det var ändå ganska bra på att studsa för att vara lera slime. Jag vet inte om det... Alltså det är lera, men... Det är... Jag brukar kalla det för slime då. Så där, nu har jag fått ut den här orangea. Och den här tror jag nog faktiskt lyser i mörkret, för den är lite så här. Se. Ja, den är mycket mörkare nu än vad den ser ut i kameran. I kameran ser den jätteljust ut, men här egentligen jättemörk. Så den här har faktiskt jag öppnat först för alla. Jag vet inte varför den här blev lite hård. Kanske för att jag grejar med den här mest. I alla fall så här ser den här ut. Den är rosa. Eller den är stretchy om man drar så här.
Men så här ser den ut. Så nu har jag den här lila. Sen har jag faktiskt bara 3 stycken kvar. Så här ser den lila ut. Den här lila tycker jag är så himla härlig. Alltså, inte härlig att greja med. Men så härlig färg. Så. Och på den här videon när jag skrev 10 saker ni kan göra med slime, så skrev jag att jag härmar någon tjej som heter Emma Rangberg någonting. Fick in och kolla på henne och det hade jag tydligen gjort. Jag visste inte det, men bara så att ni vet det. Och jag stoppar inte slimet i munnen, alltså det hamnar liksom här, så det är inte inuti munnen. Så bara så nu vet ni, behöver inte skriva mer hatkommentarer för det. Alltså jag bryr mig inte att jag kan liksom blocka er som gör det. Jag kommer göra det. Men ja, jag går nog över till nästa slime. Så. Nu behöver jag bara hitta en öppning. Den här fick jag ut lätt. Alltså, den här är nästan lite, om ni vet, sån här gul som är på, vad heter det? Ja, men i alla fall såna här västar som man har på sig oftast på kvällen. Reflexväska säger jag. Jag menar västar. Ja, men jag går över till nästa. Och det ser ut så här. Och om ni vet, så här som det här ser ut, ser egentligen det andra slimet ut. Men bara att det här är mycket mörkare än vad det ser ut. Eller, ja, det var det. Gud vad skönt det här var. Så. Men jag går över till det sista slimet då. Så, nu är det detta gröna. Eller, hjälp. Det ser ut så här. Så tack för att ni kollar på den här videon. Och glöm inte att trycka på tummen upp och kommentera gärna vad ni vill ha för slime-videos. Och vilken ni tyckte var finast utav alla de här. Så ses vi i nästa. Hej då!